Något som är spännande, det är det som händer imorgon. För då är det dags för festernas fest. Årets stora fest i Blå hallen i Stockholms stadshus. Ebba, kommer du vara där? Alltså nej, men jag kommer ju bara... Jag kommer se den där man ser den som allra bäst. Jag har varit på plats i 5 år och därför vet jag, och det här är inte för att man inte får komma, att man ser den så bra hemma i tv-soffan. Men jag är sjukt peppad. Det ska bli så roligt detta. Ja, men det är ungefär som såna här kungliga tillställningar som du har bevakat många gånger. Jag har ju aldrig sett något. För man ser ju bäst på tv. Jag ser ju aldrig det, för att man står på plats någonstans och fryser och det regnar alltid. Det låter alldeles för varmt. Ja, det är lite så. Jag är helt med det. Jag njuter verkligen av detta. Det ska bli så roligt detta. Och det känns att det är liksom lite extra pirrigt inför i år. Det ska bli riktigt kul. Vad ska förväntas då? Om man tittar på gästlistan, det finns väl ingen som man får se så där i förväg, eller? De släppte faktiskt nu precis här på förmiddagen. Ja. Eller bara för en liten stund sen så släppte Nobelstiftelsen placeringen av honnörsbordet, där man då kunde se en glimt av vilka som kommer. Det är ju alltid ungefär 1300 gäster. Och man kan ju tänka, hur blir det med tanke på det politiska ändå kaoset som råder? Men det är inte så påverkat av det faktiskt, utan det är ju partiledarna som kommer. Stefan Löfven tillsammans med Ulla kommer sitta vid honnörsbordet. Likaså Alice Bah Kuhnke, Gustav Fridolin och hans Jenny. Så där är det inga överraskningar egentligen. Nej. Jimmy Åkesson brukar inte få bli inbjuden. Har du sett, hunnit titta? Är han inbjuden år? Nej, men det är han inte. Nej. Och detta stora parti i Sverige är ju inte inbjudna. Och Nobelstiftelsen är tydliga med varför. Och säger ju som alltid att med tanke på rötterna i partiet och åsikterna som är så långt från det som de tycker går i linje med Alfred Nobels testamente, så är de inte bjudna. För det här är ju också, det är en privat fest. Man tänker att det är ju liksom inget måste att alla måste bli bjudna. Men de man förväntar sig som ska komma, det är ju ändå då, förutom Nobelpristagarna med familj förstås, så är det ju kungafamiljen. Hur ser det ut där? Kommer det allihop där då? Nej, alltså en som vi kommer missa är ju prinsessa Madeleine. Väldigt tråkigt. Hennes underbara klänningar är ju alltid en höjdpunkt, tycker jag. Jag vet inte om vi kan få frossa i lite bilder på den, som inte kommer, den som inte kommer. Jag vet inte. Annars så ser vi ju här precis ljuvligt fint. Hon är ju alltid en prinsessa som barnen tänker sig, sagoprinsessan på Nobel, verkligen. Här ser vi en puderrosa svenskdesignad med tusentals små blomsterapplikationer som blev hyllad. Hon blir också hyllad för sina smyckesval, ganska romantiska frisyrer. Men prinsessa Madeleine är i USA, dit hon har flyttat med familjen. Och därför så blir det inte något tittgodis. Hon är ju väldigt intresserad av design också. Det märkte man inte minst på hennes bröllop, på inbjudningslistan, att det fanns designers och så. Ja, verkligen. Du, vad ska vi titta på nu? Ska vi titta på lite på kända klänningsbärare? Ja, för kronprinsessan kom ju ändå. Och det har faktiskt gjorts en omröstning. Det var en damtidning som gjorde en omröstning om vem svenska folket tycker är bäst klädd på Nobelfesten. Och då kom ju kronprinsessan i topp på den listan. Hennes klänningar är det man ser mest fram emot. Jag kan ju hålla med. Eller vad säger du? Ja, nej, absolut. Jag är helt med. Här var när Estelle var i magen. En blå paljettdröm och en grön där de plockar upp smaragdsmyckena. Det här är ju många stylisters absoluta favorit. Per Engsheden skapade den här röda. Otroligt maffiga. Verkligen en balklänning. Där får man ibland lite frågor också. Vilka kan ha såna här balklänningar? Det här är de kungliga som har dem på festen. Andra gäster, de kan absolut plocka fram det finaste de har. Men de här liksom riktigt maffiga balklänningarna, det är kungligheterna som har dem. Kommer de med samma klänning 2 år i rad? Eller? Ja, men det är faktiskt en bra fråga. Det kan man göra. Här ser vi kronprinsessan i en annan gravidklänning när hon väntade Oscar. Drottningen har varit väldigt duktig på detta. Här ser vi också kronprinsessan i svensk design. Det är H&M som skapade här exempelvis. De är duktiga på att plocka upp svenska designers. Och drottningen just har ju ett Nobelarkiv utan dess like. Hon har faktiskt plockat många av de klänningarna och använt dem igen. De förvaras väldigt väl i slottet, i liksom sitt arkiv. De här 80-talsklänningarna, det är ju nästan så att man hade önskat att man kan få se kronprinsessan Madeleine eller Sofia i någon av de här någon gång igen, för de är ju verkligen härliga.
Här är klänningen av Nina Ricci som många fortfarande än idag, jag tror att det är 94 hon hade den, än idag tycker många fortfarande att det här är den absolut finaste. Vad säger du om den? Ja, den är ju jättehäftig, det är den verkligen. Ja. Och sen är det ju så här, drottningen är ju, det är ju verkligen, hon är ju drottning ute i fingerspetsarna verkligen, och det är väldigt kul att se henne i de här kreationerna. Mm, verkligen. Och hon sitter ju förstås som resten av kungafamiljen vid honnörsbordet. De är väl pålästa. Här ser vi en annan svartvit snygg favorit. Väl pålästa av de här pristagarna och deras respektive som de placeras bredvid. För det är ju lite speciellt såklart att sitta och äta en hel middag och bli filmad varenda tugga. Ja, så är det ju. Absolut. lite småjobbigt. Och ska vi se, får vi ha fler drottningklänningar? Där har vi en annan favorit. Sofia är också någon som många ser fram emot. Mm. Hon är ganska ny ändå i Nobelsammanhang om man jämför med drottningen. Här var hennes premiärklänning av svenska Ida Sjöstedt när hon kom då för första gången på Nobel som nygift. Har gjort succé här i också svensk design från Dagmar, så de lyfter ju verkligen det. Mm. Det är så kul för bilderna flyger världen över och det är ju enormt PR-mässigt bra för de här svenska designers. Ja, men här ser vi också att de måste ju ha det trevligt, tror du inte det? Ja, det, man undrar ibland vad de konverserar om också, men de har ju säkert går väl igenom det noga innan. Du är en Nobelpristagare färre i år eftersom litteraturpriset inte delas ut. Påverkar det den här festen? Så det gör ju egentligen inte det. Det blir väl mer att Svenska Akademin, som är då en av de prisutdelande församlingarna vanligtvis, de sitter ju då tillsammans, alla de prisutdelande församlingarna. Här är Sara Danius. Sara Danius i hennes sidenkatedral, hon har ju, som hon själv kallade den. Hon har ju verkligen gjort en grej av det här med att komma med nya klänningar varje år. Det, som ser speciellt ut, väldigt genomtänkta. Skon också. Ja, visst. De är modiga. Verkligen, och det blir ju ingen litteraturpristagare. Förra året så satt ju litteraturpristagaren bredvid Alice Bah Kuhnke till bordet. Nu sitter hon också, kulturminister då, fortfarande vid honnörsbordet, men hon har en annan bordsherre helt enkelt. En EU-kommissionär kommer hon sitta bredvid. Vad vi också ser här på både Sara Danius och Alice Bah Kuhnke, det är att de passar på att göra ett statement verkligen i modeväg. Ja, den här bilden kunde väl inte passat bättre. Den här isdrottningsklänningen som ju var lite så där omdiskuterad. Är det ens artigt att sitta vid en lång middag med en sån klänning? För hur blir det för ens bordsherrar då? Kan man ens prata? Jag tror att vi kommer se mer av det här. Tror inte du också? Jag menar, du följer också våra svenska politiker. Ja, passar det, väl på? Det finns väl lite förväntningar kanske på just på vår kulturminister eftersom hon är ju känd för det här och lägger ner mycket tid på det. Ofta en tanke med vad hon bär. Det här var ju då, vill jag minnas, att det handlade mycket om klimatet, om Antarktis, om isarna som smälter. Att det låg liksom i den här kreationen. Mm, verkligen vattenfrågan. Ja. Som ju även i år har varit ett tema under hela Nobelveckan och på den här Nobel Dialogue som är seminarier som är i Stockholm under hela veckan. Så kanske att vi kommer få se något form av statement. Jag hoppas även att männen kommer passa på. Ja, vi har sett mycket frackar här tycker jag. Ja, men kan man inte göra något kul med det, eller? Ja, jag frågar dig, kan man det? Får man det ens just på Nobelfesten? Ja, alltså Stefan Löfven gör ju en lite kul grej nu. Han gör ju liksom många andra det att han aktionerar ut till välgörenhet, till Läkarmissionen och till årets fredspristagares arbete. Mm. Så aktionerar de ut faktiskt tidigare kläder. Så om man vill ha faktiskt just den här fracken hemma som Stefan har på sig där, så är det bara att gå in och buda på den. Så går alla pengarna oavkortat. Det hade jag missat. Jag har sett att det är flera klänningar som är ute nu. Nej. Nobelklänningar som också går bjuda på. Men även den här alltså. Jag kollade precis. Den ligger nu på 1,9. Okej, ja, det är billigt. Brakpris. Ja, verkligen. Brak, om man dessutom råkar samma storlek. Ja, det ska man ju ha förstås. Lite så. Ulf Kristerssons lackskor som har dansat på Nobel i storlek 41 i då 3-4 gånger. De ska också dansa vidare till en ny ägare. De kan man också bjuda på. Ligger nu på kanske 800 kronor eller något. Ja, jag tror han hoppas på lite mer. Ja, faktiskt. Det tror jag också. Det är ju lite sådär... Ja, det är om man då vill gå i Ulf Kristerssons skor. Eller hur? You said it. Ja. Nej, men det är så många... Man kan väl sammanfatta det som att många passar på att göra ett statement. För det här är ju något som...
TV sänds i Sverige och i stort, men också förstås världen över, så riktas ju blickarna mot Stockholm. Du, vi har någon som står bakom dig här. Vad är det här för någonting? Vi har en klänning här. Ja, men jag tänkte vi skulle bara kort spana på lite. Vad är det för trender vi kommer få se på Nobelfesten i år? Vi får väl återkomma och se om vi har rätt här. Men jag skulle gissa på att vi kommer få se mycket broderier. Brodyr av den här typen, glitter, paljetter. Min kära kollega Emilia, som ju pratar mode här ofta, konfererade lite med henne innan här också. Hon gissar också på mycket rött. Spännande. Vi kommer se det.